Som den positivhalare jag är, så ska jag sluta med Ruben Nilssons Positivhalaren. Musiken är av Hjalmar Boberg. Ja, här har ni mig, positivet. Det är särdeles gammalt och bra. Och ödmjukt och undergivet. Och låter precis som det ska. Jag fick mitt program från fabriken. Och gör varken från eller till. Jag spelar och sen kan publiken få tycka vad fasen den vill. Jag spiller ej tid på att gissa om folk vill ha moll eller dur. Jag vrider ett tag på en trissa och litar sen helt på min tur. På somliga håll och kanter kan ofta kritiken bli hård. Än sen kanske väntar kontanter och bifall på nästa gård. Ty än finns det vänliga själar som ser och som hör och förstår. Och ger de mig för att jag spelar, så ger de väl för att jag går. Jag vivar och drar barkaroller och marscher, allting går bra. Så länge som bälgen håller och armen orkar och dra. Men blir jag för skröplig och veva, så går jag och säger adjö. För har en haft mod och led.